Ja, velkommen til enda listen med TP FC Royn mot EP Streymur her i touchende omfæren. Det er for i år at Lyn møtes med steisen i 3 omfæren. Han var da EP Streymur som vann 1-0 av Hemmavatland. Og så Sørengan i Royn at setter det alle begangt. Streymur for Balten Borstrud, det blir et innkast til Heimalie. Det går her i Kjærpå. Han har et lengt innkast og tar flytta eisene med 4 manns inn i Ebestreims brottsteien. Og kommer det her, kastet lengt. Det er ganske eisene lite låt oss her, men her kommer det så malvergen fra Ebestreim med Trygve Askam vel ut og lofter. Jeg nevnte jo låte, men det er ikke nekva vinter vi har det her er perfekta romstøver til at spela fotballsmus i øyelig godt vever og jeg kommer nekfalk denne besten. Tykker vi Askan vi utsparsen nå. Og her vi alltid ut at vi vaksa 4 rengstøv og imot Heimalinum. Vi var ikke bestemmer Peter Zachariasen til den. Finnes også Ragnar Danielsen er ute i venstre, og han fyrer til straks. Han leder branda balten færre, og så fyrer han et hotnanspark. Første hotnanspark i hessen listen nå. Han spalte i en god minutt. Roy Olsen for å takke det. Streymur flytter med 5 manns inn i brottsteien. Her var så en trutcher litt stått utenfor og her kommer til. Hvis jeg til å få det ballen i borster, han kommer så innatter. Det er sånn etter frem, og så prater vi noen skåte, men han reker han ikke vel. Så får Sørengan rota borster. Skuld til Hassen vant en Virjau. Heimalie pitcher opp av Eknerhalva. Mass Joakim Wallberg Mivergen til Mivergen til Paul Ingasson. Det ser ganske sånn ut som Ebestreimer spiller vi Streymur Mivergen i det, og så er det Vangbakken her. Så det er ganske en Trymannsvergen. Vi kommer så at vant et lengt innkast til Rekvi Johansen og Gjørs klarer han å tenke til. Det var reisen i et lengt kast. Det kommer til. Streymur har ballen ut fra første atlo. Så kommer så et lengt skott fra Eirik Magnus er så, men lengt om av 4, men første velja malrønten ut av spalt i en 30 minutter. Så Graskan stått til Johan Sansen, at det til Trykva. Og man kommer i tropplegger her, Trykva, men ja, det er halvtid så eisen kommer. Så vi kan komme inn i brottsteien her for en avrund kott. Skal si dommeren er ikke brottsparsk. Halvtid eisen til i leie. Så det er et nytt albegång til Stefan Radosavljevic. Så vi har innlegget og Helsenboltren. For at rommalet og det var malspark til Ebestreim. Men vi kunne si halvtid at Sverige är väldigt målmöjliga, men det är Heimalie som har sett mer igång till i alla spel. Tycker jag ska sända bollen med mina. Det är Rekvi Johansson i vinnaren, det blir inkast till Ebestreim.
Paul Olsen tyckte han. Här kör på helt åter till Marius Benson. Malvar in till Sorenkno. Är det Paul Ingasson. Och det är som så mynten i för så länge som det stämt 0-0 och så Streymur tar backa helt efter då äkna håller vi Ötlandfalt. Ölja kompaktly, ölja ringte att ladda upp. Och det var så mäkna att fänga bollen så färd fram vid falt och ett gott döm till jag så vid hemmadisten mot Happetide där. Det var jag nästan bara skulle ha att den ena målläggaren till att skåra ett ölja gott mål och det var nog till att outgöra distan lite där. Det är som här till nu helt i Happe vi tog distan från jag skapade det helt näck på målläggarna så att ölja disciplinera liv i go on kompakt och det är väldigt spel. Det blir ett inkast till TPFC Royn. Mass Joakim Wallberg åter till Marius Berntsen. Åter till Mass. Paul Ingasson. Som rönner en längre boll som vi skallar vid där. Johannes Hansen, inkast till Sorengarna. Tight rolls in bollen ner. Vi räknar med att vi nå. Så en go Elbrink här. Färra färdra honom. Det ser så ut. Stefan Radsalovic, för från Kotl, där vi inkast Lebström. Så kan det lägga ett högt tröst här och det nästan att pressa Ström till att till Tyrese och få inkast och det är också konsekvent att vi så nu att flytta Miverna fram och det kommer ett längt inkast alltså ett inkast till en daybolter här till hemma det någon mest som för är några meter framför mina så vill han kasta vinner på sig. Vet jag inte. Streymur center mot i första att lova för honom. Inkast till Sorenga där. Tight Rolsen. Massiv Joakim Wallberg. Och tar vi natter till Malbergen. Inkast till Effodeildin. Färskött har spalt och i 20 minuter fram vid 0-0 och vi har västen fram vid sent han första verkliga målmöjligheten till Goar. Så det bestämmer som rönner att kommer chatten i högre men det var till andra bollen för där kör med det och det gör det resten där målspark till Hemali. Fick Orja båda vänner när Iron Distan och det är Landskam har pura grejer alltså det är mest som lukar mycket på småstol i att det har ett koncept som tar spelar vi till så jag vet så är här och det är kompakt och det är kör på display och där ska stanna rätt och så vidare. Jag ska ta så jag målar här och här kommer skott.
Bästa runten här till. Det är snart kommer från Boa Eriksson. Men skådde för bant att trycka vaskam och lägger honom att tagga och vänjaren tror TP FCS och Royn Morris Ross säger att han väntar att han får att bli eller tar först att skapa näck för Malmö-läkare och tog vara tuttingar mycket att hans spelare var tillräjer att tagga ut här för möjligheten för att komma till vi kände att det tar först att skapa möjligheter mot Streymur och samstundes självande serien i Naska med att här få möjligheter och självt om det här var ganska det är väldigt känt utgångsstöd så få där alltid möjligheter och tar det över om att tagga av och det är ganska ägstna mynten här till så det inte tar helt nekvi chanser skottet som vi såg här från Bo Eriksson Jan till det bästa runten vi då ser här till. Och här styrs av Aston väl. Det är Hilton, kan se domaren. Nej, för det är himvägen. Där man ser att så som går ju just ett frisparska vägen ner. Det är han helst och tror jag att han vann sig jötnen. Inte stor motmännen för honom så de har helst vill läge. Paul Ingersson stärker luft med vindan första och färdas till Fätra Hesson. Sparskar så längt ner igen och så är det Bo för att jakta handa bulten men han får allt och längt och inte tror på det tja Epe Streams Malveren och tryckva Askam. Så prövar att en längan bult. Där börjar spelaren Mats Jochen Wallberg vinner han. Det är Chepo över tacklaver, Epe Streymur vinner bulten. Och kan så att det är misstaker så är det Rekve är Staff Nilsen. Och vi har fått en boll till jötten här och hemmalige. Där var det sparskande av till ett inkast till Epe Streym. Kan Rekve är Staff Nilsen, det runt jag finna Ragnar Danielsen här. Det var Jans Hansen som ni har tagit här. Och det kunde ganska bättre att här för Royn en längre variant. Det är flotta en 4 mans in i 16 meter. Och jag kommer till mest in i brottsdagen. Och man gör frispark här, men så vart det domaren linjevärden nästan tar vid. Det är frispark till Epe Streym. Ganska sent klassat. Av I mind av Tides Olsen i värld ute. Ganska snöjt att jag var frispark till att det är inte nivium att det är något som Epe Streym spelar när klarar på. Där flyger det nästan fallt nian. Fem, 6 mans kommer in i Brossagen och här kommer frisparket. Det kommer väl in. Det här är ett att jag såg inte någon första utlöva. Här för spelare med kall, men det leder till flöjtene. Det ligger en spelare i Epe Streym in i Brossagen någon så det är nästan att domaren för att stäcka dysten på löte. Därför gör jag så nu. Det är spark och kan se klockan är 12-13 minuter och här är framvis 0-0. Det är bara ett mål kom här till och i touchande omfärre till HP som åtta 1-0 emot UF annars 0-0 och i Hesundisten och Eisne Klaxvik här i K och 0-3 Västerspela och Eisne i Gött och här i Vikingur och Skala spela. En så och B63 och spela det blir andra kväll. Här surrar ner. Längre bollar. Att det Boe och vänner. Skjuter. Att det så för att trycka vaska men det blir goar Renninger Bo Eriksson och vi spelar nu resten välvitande om det.
kommer en längre bulter så vidare där att andra än rätt så någon. Och det så jag vet att det är bara några få meter in i Streymur inkastet men det har varit väl och väl in i Royn. För konsekvent. Och här har man just vant mycket men tycker vi Askan första rabatten och han ger shut out och här är resten näka av plåster till Ragnar Danielsen. Så kan stanna väl fyra. Kan det TV, det har blivit inkast till hemmalige, det var det snö. Sorgan är på upp. Men Daniel gott för det. Där om heter det där. Kommer inte ordentligt till stöv när det så skjuter han var den Jon Krossla Paulsen det var sista men en eller fyra så jag vet Streymur så är han väl skipa och är resten fyra. Frispark till Surunga där. Här är Cherpo. Pratar en länka boll ner mot Boa Edson. Alltså för att länka över Masparsk. Inkast till Effodeildin. Pollingasson var spalt. Nu tar vi rush inkast till hemmalige. Men det är fysiska tester här till när vilja det har vi rundat, det har vi tackla och spelare Jeva så fullt ut i närmsta stund men det kändes det kanske vi det bästa fotbollsspelen och till en alltid vi då så tror jag att Lina har super för att skapa målläggare och så går vi. Men här kanske en målläggare Jon Krossla Paulsen skjuter och en fin målläggare. Och gott skott från Jon Krossla Paulsen till inte lagt så spuskar Stövå. Bästa rönten här till Udestnon. Nu är det spalt och i 16 minuter. Vi kommer där så åter. Och här blir inkast. Och det är det en möjlighet att göra här i Sländon. Vi kan sätta ett liv i gång. Räcker Johansson. Att det flyttar där på snäckvar. 4-5. För en 5 mans in i Streymur-spottstegen. På linka som vinner första. Så är det Borscher. Ragnar Danielsen framme.
Missran. Och här man just väntar med chatter men välkommen ner ja och tycker vaska mot Brasilien inte så lätt en man att halta hans bollen och han man ger det tror jag annars är så väl jag kört att en så kan det tror någon så gott man säger på här från tycker vaska och för så bestämmer hin vinner tack för frispark. Där vill Royn Olsen för att ta det. Streymur flyttar resten helt fitta fallet ner. Jim väl in i brottslagen. Ja, satsar man runt så runt men Rosland har start Jim väl ut. Så var länge bort där. Jan Krossla Paulsen, Jackster men Johannes Hansen för skallan den här där till ett inkast. Bowie Elson tyckte. Efter Paul Ingersson. Efter en längre bolter och efter det Sikri Askam är ständigt klar. Här kör på. Paul Ingersson, vi är till Mass Jörgen. Vi går till Tait Olsen, efter till Mass, till Paul Ingersson. Det är gott spel. Efter det bestäms vi igen 4 år. Det är så rätt för Ilstoff Nissen. Väl vinner honom. Rätt för fortsätter. Rätt för Ilstoff Nissen vinner golden lite. Jag ska skalla bort det och Tait Olsen. Bowie Elson. Erik Magnusson och Anton Elvinchen. Det kan inte några villäggare. Så vi ska ta sig åt det. Och inkast till Effodeildin. Det är ett frispark som jag tror att jag vill spela vänner och jag måste för att skrasa det som ett quick frispark. Men det stämmer vi lite nog nästan ner så i linjen men Streymur tar så jag utan det var tack för att flytta neckfast in i brottslagen. En standard så som där kan få en på skjul. Så ett liknande frispark för ish och neck från noten. Så jag det var ganska näkra meter långt upp i vattnet men så det inlägg det var gott och så fick en boll så blev det nästan vända mig. Här kommer så ett annat. Allt och Atalia. Och inkast till Suringarna. Nej, inte något gott. Inlägg ur Hasson frisparken. Jag skulle fortälja möjligheter så här var vi alltså det är väldigt ganska bra att han ene som ut ödla tagga vi och alltså tar att det kommer till Heimali alltså men ganska mer bra att han ene som kan vi säga att det här var när vi annars hade haft 2 skott på att trycka vaska men det är skottet från Jan Krossla Paulsen tar och i säger något var fan ur spuskon som får vi så innan malen till han väljer möjligheter som har varit och det någon här till 4 målmöjligheter.
Paul Ingersson har bollen där. Tighter spelen långt ner. Här är så Stefan Radosavljevic. Evnaryker, unge spelare. Gående innlegg eisne. Det är tryck vi askar med bollen. Malvergen i Streymur. Men så några goda takter. Fattar i september i 2000 Stefan Radosavljevic det vill säga att han är inte så fram som 16 år än, bara 16 år gammal. Stottla så att en av spelare får målläggan och han är absolut en av de spelare inte ju inte. Jon Krossla Paulsen, väl spalt här. Så skulle det nog kan han lyckas ta frispark här men lika mycket tack nästa täcka 4 månader. Här är Krabasman. Det är kör på att till Paul Ingersson. Och så är nästan ner i höv basten för honom men ja, det Roma kommer truppläggare här. Så vi ska mot så. Det blir Elsson. Och även oj, en risa målläge till Stefan Radosavljevic. Det är först Tryggvi Askam som har stora truppläggare av såna hoa bollen och kommer från Paul Ingersson och sen där vi att Bo Elsson färran. Och finner Stefan Radosavljevic hemma i Brasilien han skulle lagt hemma li och 8-1-0 en risa målläge nästan störst i det någon här det. Ja det är ett lust målläge här måste se vi fick en risa stor till hemma li. Så vi kunde finna ett frispark men då var en lite spel kvar vi gör. Så vi ser Jans Hansen skulle Bo Eriksson skulle ta frispark här och han färdas så nu när jag sett nu. Ja, vi ett lust målläggare i sin dyst men här måste jag vi fick en risa stor målläggare. Det var Stefan Radosavljevic vi får ta det. Frispark. Sex Grönemans kom nu på stadion. 2 standa stått utanför det. Han ene för in nu så där tjejer inne. Vet inte det. Och vad så? Och att det där rullar där vi. Det är ju lötande hemmalige som bänkar upp på dittna och inte stod. Frispark till Effodeildin. Touch av loftet. Hur fälter det här? Inte vet lätt. Gott kort men domaren vill alla vill ha ord och alltid är kör på eller Räckvi Johansson ganska ja. Alltid helst det blev Giva och färdigt gott. Och Räckva så är det ska man ju gå kort för det. Alltså tacklistan så vant det är så som hesen distru. Jag vet inte ens vad det är eller fysiska distru så kommer det helt ner kort och linjen ska läggas där. Så jag hade det väl säga domaren. Det Streymur sänder längre bort in i brottstein. Avvänder sig väl ut boxar bort så skottar där. Och kan så ja, lukar vi att akkurat pushar ju snär. Det vill komma lätt ut Marius Bernsen. Det står ganska ajat att han inte färdar till den bollen och sen boxar där. Pusher men här så vi så en stör vi att Center är också lika ja return och så stämmer han ju. Tar ett 12 meter där utanför målet.
En länka bort där. Han slutar där samman. Och detta kommunen har inte allt av ekvisligt, men det ser inte gott ut. Det Bobi Eilson och det där. Han och Johan Hansen i färdigt sammanbolte och stöta samman. Johannes alltid ser ut som att han är okej, men ser ganska väl ut till Boa, till FCS och Royn. Annars det mål kommen i 2 distan. HP 8-1-0 mot UF och Vikingur 8-2-0 mot Skala. Det vill säga det är alltså 0-0 mellan KV och Bolsjö Väster och det är här mellan TPFC Solrøy och Streymur. Det var spalt i en halvan timme, men jag tänker samman om inte halvan timmen så är det alltså hemmalig som är väldigt väl närre vi att få det första målet. Vi kan inte att Streymur har haft en reella möjlighet här till. Jag alltid vet här nu skrasset eller trutchar till hemmalig. Särliga målmöjligheten till Stefan att Salvo står i förut som tror jag där. Jesus står där skulle vara skåra. Det är så vanligt att Bobi Eilson kommer för sig. Jag så kommer på en efter att för. Tryggvi Askam teker Masparse till Paul Olsen. Arne Dam vill tackla men fär inkastar. Det kommer så Bobi Eilson in mot vattnet. Där är det läckra bröster från Askårnen. Så en Michelin mellan Daniel Gottfried och Stefan Radosalovic där vill inkast till Effodeildin. Nytt inkast till utlägg. Nej, så bra John där över him in. Det är Daniel Gottfried för att ta det. Ja, det är bara lite så att Stein hade till rekviosen. Och för Royn ett längt inkast att säga. Rekviosen. Och tar flytta är näckfast nian och i brottstegen. Vi kommer till. Och Oliver rennen ner. Streymur för Rudda Borstor. Ska gott nog stanta robust och ta emot det att det är näckt fight ännu inte. Brottstegen tror jag på Streymur, men här till halvtid att ha gjort det rättligt väl. Här skulle det så stanta klar ända för 3. Det som vi snittar och gör men till Malvergen så är bestämmer som man gör så men kan här till vi för hålla ju vi tar emot det så kviaskam. Frispark till Sunganar. Hållingas ner. Mats Wallberg. Till Tide Olsen. Johansson.
Royn finner okkur plass inn i hinner hålene, men her øyelig kompakt vid blaven og svartstånd. Royn etter en lenganbolt. Her kjør på Jakstrar. Og her Mølleikje. Gott en legg på Estene. Ferdig kjørt skott Jan Jon Krossla, men her etter Mølleikje. Stefan Hansson skyter! Og så rett mål til TP FC Royn. Stefan Radosalovic legger heima Leo 8. Og sjølvan han i feien om at det målet. Ja, hei jo en annan mållegga. Fyrre og Jesen Holleis han burde lagt der 8, men hesa fyr teker han av, og så 1-0 til heimalige, og det må bare sige etter spelgångene. Så det fullt oppe bordet at her legges i 8, nå det spalt, og i 4-3 minutter. Og etter må, om ikke på en av veien, så fyrir til å sette med brøyten han distan til at det sier seg selv kjølt, at Streymur fyrir til å sette med så mot brøyta sine spelskipen og komme langt ned av Vøtlen og Royn skapa flere målmøllegger til enn eier at det så i første målmøllegger til gåere i hessen distan. Det er så Johannes Hansen. Ragnar Danielsen. Johannes kommer i kjøtten der. Ballen inn i 16 meteren. Og hva så? Og så skått, og taffer av Marius Berntsen, og han har ikke tropplegger av at Bjergas nærmere etter velvilja største målet til Effodeildin her til, og i fyrre holdet ikke. Streymur renner at kom kjøttene til i venstre side. Det vil innkast til heimalige. Streymur vinner han. Kommer kanskje sette også gang til. La oss se. Det Arnar Dam i färd bulten här. Missar han. Soren kan det kunna färda hemma igen, men nej, här spelar sig resten av bulten. Så det frispark till Heimalie. Så det bara till ena distan av timon 4 som vi spalt där. Och i det har inte mål kommit till i Klaksvik. Här kan vi och 07 Väster spela. Och här blir 8-2-0 mot UIF. Och vi känner 8-2-0 mot Skala. Och här är TP FC Royn 8-1-0 mot EP Streymur. Malishade Stefan Radosalovic för några fall mot dem. Så gärna här för att vara en 8-20 minutter etter av vanlige like i fyrre halvleik. Marius Berntsen teker frisparket. Lenka bollen ned mot 16 meter til Effodeildin. Så Bruksla og her kommer resten et guldkort. Det første og i hessen distan, og tar fyr til Hera Kjær på for hessen taklingsna. Det er sjåvande et låt i hessen distan som hever gjørsta er sinte lattere, kanskje ikke heimalinjen at veita innkast, og så vi er inne i Effodeildin spottstein.
Det är inte så nek, men det är det. Möjligt att jag kan avvarska desto nek. Jag har sett någon läge ut om halva, men vi må bara säga att Heimali här är väl bättre här i fyra läge. Vi har inte haft så nek för malmöjligheter, men tajs med man kan snacka om det, att där finns ett mål och här var annars äst vi när vi orienterar att laxi 8 TV på Streymur inte där har vi inte när vi att få en egen mål här i fyra läge. Ragnar Danielsen för en efter. Räcker Eilstoff Nilsen. Man har högre söja. Det är så Paul Olsen i regelbulten. Det har spalt i rum till Johannes Hansen. Ser det väl att tackla här. Av Rekva Johansen. Heimali kan se det allbegångt. Jan Krossla. Men det känner kan vi lägga i första jävla helst är då men varvar det bollen. Missar alltså Streymur kan sätta en kontra igång där. Vi hänkar alltså näck för Soringar efter. Och kan söka. Kan det där vi. Skjuter men längt. Det så nu. Skottet från touch loftet. Det var så en utskiftning här alltid. Så skiftar Soringar ut till där Daniel Gottfried som får ut och in kommer Ragnar Johansson. Ja, Ragnar Johansson in för Daniel Gottfried så Soringar. Så Rekvi Johansson komna på en fick en snopp där i tackling. 5 minuter efter fyra läge 1-0 till TP FCS Royn. Målskytt Stefan Radosavljevic tar i 24 minuter var färdig. Ja så. Torcha loft ur bollen. Vi tacklar över. Här är några frispark. Tajeran. Dan i Søylo stendur her til Boston. Jeg hørte at Arnar Dan stendur her, men så for Arnar gengade fra Boston til å være, så Dan i Søylo skal ta det. Det ser ut som ganske ro at litt av denne brottstein. Det ikke skal være skått. Ja, jeg spiller noe i høyre søyo. Og så skal Boston, altså litt målende bedre enn akkurat. Det ganske, jeg synes som Boston for å holde ikke en tjej på Streymur. Det har ikke skapt noe for målleikere, men det har haft näkras ner dejpatstövn omkring brottstein och så rykt men det är rättligt tandlöst att det kommer vi och jag har varit ute och läge man allt. Malvarsla i Götu och Vikingur och Laxiata 3-0 mot Skala. Här är 1-0 till Heimalie. Det är gott plats till Ragnar Danielsen. Ja. Jan Hansen, lyfter den i brottstein. Ja så. Stora målläge! Och en fantombjärgning från Marius Bernsen. En risa målläge till Epe Streymur att jauna till 1-1. Oj, här skulle det där haft jauna till 1-1. Men Moesni Rosa, Malverianen till TPF Surur och en Marius Bernsen kommer väl ner och bjärgar.
Ja, men dette lyste mållager til Effodeildin, og her må vi si at jeg tenker en helt stor. Hva nå? Går først til Jon Kostla Paulsen, jo ikke hva jeg har hatt E4. Det så jeg ikke. Jeg må trette det. Han er lagt inn i samt klokken kommer. Jon Kostla for ballen nu. Och ändå sända på el som måste men Elvin för allt och längt. Så vi ska med är inte tog till så mycket att säga att i halt jag vanliga like to är så att se om över färden ganska vi har en sekund efter vanliga like to nu och kanske domaren nice läcker en något att säga att räknar Daniel sen bjöd över. Så vi så tack för det och Paul Ingersson. En kast till Effodeildin. Det är Ragnar Danielsen. Fär som bollen in i 6 meter. Danny Seiler skjuter och tar vidare. Blockerar. Det får spela en kort och fär lägga frispark där. Geran frispark till Rekva Johansson. Här brukar domaren 1-0 i halvlek till TPFC Royn. Målet skorar i Stefan Radosavljevic då i 24 minuter var farner. Men för att så gärna ta hej Streymur en risa möjlighet att jauna til 1-1, annars skulle vi tenke sammen om for halvlek, så er det leie at det er Heimali som er 8-1-0 til Tarja og skapt de fleste målmuligheter der. Vi vil etter her om Ekko Sherby 17 halvlek. Vi hinner disken så han kan at ja, det er klart så
Så för satten håller att börja kvar låta stövan 1-0 till Heimalie TP FC Royn Maleshet Stefan Ratisalovic står i 24 minuter var det farne. Det var Heimalie och i flest och målmöjligheter och i för hållet men Streymur har en stor möjlighet stått för i hållet och det var bara en stor bjärging från Malverian och Marius Bernsen i styrte för att det inte blev 1-1 och det var ganska den enaste ordentliga möjligheten till Streymur i för hållet hinner hette näkrar att säga att målen och sälja vara en halv stor och ta kan vara färdigt en 6 minuter. Ja, målet kom till 4-3 mot vår farne. Det var touch mot Royn. Det var det Stefan Ratisalovic i en stora möjlighet till 1-0. Sen att det är en länka boll in i brottsagen. Där kommer Tryggviaskan. Och värstom Streymur bröt konceptet just här. Där är det ju 18 för vi en mål. Skulle ju att fördelas sätten långt fram av Ötlen. Jan Krossla sänder boll tvåare till Boel som en över vart för Rengstövo. Arnardam. Vinsar ett inkast där. Till Paul Olsen. Lite bulten igen, men han spelat en förut. Inkast. Muttinkas till Ebström. Paul Wilson tycker att det. Så nu ska det retur. Danny Söjla. Omkyrter av gröna spelare. Men helt väl på bollen. Tolkar loftet. Gör jag. Fler fram vid Einon. Danny Söjla färran. Narskas bra Steinon över. Är han fälter. Nice i domaren. Så det är istället inkast till Ebström. Och det är alltså Streymur som har låtit omtan nu. Det såg vi fyra hållar i kärn. Hemma lider till väl att gagna lite till. Så det är Boe Eilsson. Vi får lära för ut i höger syd. För att finna några villäggare. Där är Stefan Ratisalovic. Jan Krossla. Som in i brottsaren kommer till lägga skott. Nej. Och så kommer skottet från Rekva Johansson. Får in runt för honom. En bulten för Omar 4 målspark till Ebström. Jag ska vi målsparken. Och är det Danny Söjla i röna kommer chatten men Paul Ingasson skjuter här sparkar bollen till inkast till Ebström. Som jag hade tror jag ser långt nu här just där vad här. Komma så till utdeltisten och en mer offensiv utgåva. Och hoppnar spark till Ebström. Rekve Eilstoft Nilsen för att ta hoppnar sparken. Så kommer Rekve vi hoppnar sparken. Det kommer tatt in att målen och det är fram vi Ötland och det blir målspark till Soringarna.
Harry Sprinsen sender bollen igen av Ebestreimshallen. Det Jon Krossla Paulsen tycker väl det här. Sender resten Stefan Radosavljevic det. Unker Ernaruge spelare här. Kan bjöa nekva dikter. Okej, där har vi för en hoppaspark nej, där vi rör målspark. Det är bara 16 år gammal. Venstre vankeren så TPFC Sora Royn. Det säger han i september. Så nej, jag vill inte en gång bruksla för Randa Mikkel spelet till alltid absolut att domar skulle göra det. Det är alltså inte. Domar det Cardi och Höttanon. Men typ heter så är touch och lofte klara att spela vidare. Och fair play från Heimalinen, Jon Krossla Paulsen, sparskar bollen till målspark till Ebestreim. Sen det en hoa bolt över mot 16 meter någon. Vi ska lägga bortre för städlig vet för den. Så det kan plats här. Arnar Dam. Kevin lägger han väl Lauren. Fin målläge till Ebestreim till touch av loftet och tvåte sig fram här. Och han ser när vi att jauna till 1-1 men nästan en goal bjärching från Malverian Marius Bengtsson upp nu. Så kommer hotnarspark från Ebestreim. Det kan ta till Malnon. Där är Paul Ingasson och högster. Som bollen förut att det blir inkast till TPFC Sora Royn men det är alltid att Streymur kommer väl ut till sätta halvlek, skapa målläggar och här var en stor mållägg till 1-1. Inkast till Ebestreim. Paul Olsen. Ska vi ta det? Färbalt natter. Det är inte snack fast in i 16 meter så. Men här är några plats till Rekva Estof Nilsen. Skjuter. Räcker då en motståndare. Peter Zachariasen. Att till Rekva. Väl spalt där. Och hoppmarspark till Ebestreim som börjar att välja halt i Alexa Tristar här. Kan det väl utlända 16 meter? Nej, 16 meter sig. Sätt någon hållek. Jag kan Danielsen ständer frier här men tar väl inte att täcka det stötta hoppmarsparket. Så kommer hoppmarsparket från Ebestreim. Och Malmö för skaft ut efter bollen. Och det är vant i affär, där får jag mål lägga trätt och vi kommer till. Och vi är mest som tacklar över mot målen och så är Marius Bengtsson nere och han hällde bollen. Jo, Ebestreim var tänker att det när här. Nu har vi Dyson hemma och skorner blir att haffa Leja så här. Ja, nästan väl tror att det här var bruk för det. Här var där så det som gång till ner just det lätt med till Ebestreim och ska vara målläggare. Vi kör på. Jag vill finna fram men det är nästan inte. Till Peter Zachariasen för bollen. Chikraska. Oha. Det klarar Bro Edson nu. Man kommer i truppläggare och han kommer där så nu nästan. Här man lever i bollen där man, det är så en länge bollen in och i brottsstein. Jon Krossla eller Korfäran till Stefan Radosavljevic.
Lite var han in i brottslagen. Effodeildin. Fått en skåta här. Kommer Ragnar Johansen. Lite bollen. Kommer passen rätt fram. Här kör på lite transinator och här är bollen. Effodeildin för inte. Det var där Erik i halv. Det var Erik som var uppe här. Erik Magnusson. Det är största mot mål någon här och andra chansen. Det är någon till det bestämmer som är i bollen. Touchmotor Farner framvis 8-0 till TP FCS Royn som här äger Landskappingardystur. Stefan Radosavljevic kommer vid Landskappingardystur här. Ja, dan får det köra stort på mannen Paul Ingasson som annars ser Amanda Minchel och just det ner där på stövnen. Här skårar flera mål i år. Men har sagt normal i här. Mot P36 tar det vänt och 0-2 till 3-2 minnerlig Dystur. Skorar han Siersmål efter Landskappingardystur. Det är så att Stefan Radosavljevic Heimalli alltid är bra nu att svära åter efter att det kanske är Streymur som kommer bäst ut till sätta halvlek. Och här är några platser till Arnar Dam. Finner några spelare. Det var det. Till Dam. Söjlo. Vi tar ut loftet. Kan han få skott då? Här är tryckt 4. Han blir vi. Arnar och han vinner Landskappingardystur. Där vedror Johannes Hansen i kommer Landskappingardystur. Tatt in mål någon. Paul Ingasson eller hur det var. Skjuta där. Och de har blivit ett frispark till Soringarna och tar vid där. Men det är också en bättre att det är ner Dystun här var flera mål lösar. Marius Berntsen sen det var nian. För Stoff Nilsen ska han hiva in. Och krossla Paulsen. Helt väl på bollen. Ser det väl spalt. Det är målet. Effodeildin kommer in på sidan. Nästan ser gott varje spel från Effodeildin mot Brasil. Inkast till Effodeildin. Streymur lyfter bollen igen och Paul Ingasson går skall över retur. Och att han var inte frispark. Inte frispark till Effodeildin. Effodeildin Nilsen för himmel. Vi fotlar för Narskas nu brottstar någon. Finner Toka. Så skjuter där han för på Marius Berntsen. Spalta Ragnar Johansen, men minnesbara väl spalta Ragnar Johansen i Streymur för förra bollen där. Akkurat färdig kött, första halv mot färden, 1-0 till TP FCS Royn. Mål kom där 4-3 mot Farner. Stefan Radosavljevic skorar i tän. Men Streymur har i ötlan för tvärfärder vid det serien där vi är jauna för vi är stått för halvlek och så var det åter ta och
6 minutter var ferdig til å lofte vi en gang skallere. Her gjør det så en utskifting. Nummer 13 Ragnar Danielsen for ut. Og ikke nummer 18 Brian Olsen. Ja, Streymur gjør en utskifting ut for Ragnar Danielsen og ikke Brian Olsen. Krossla Paulsen her. Det er skikkelig han tamt han som han vil i høtten. Her fatter ballen her. Så, nå at det her var Bo og Drenda og til. Ja, fosse til hver jeg før. Bo i Eilson. Inga Slepstrøm. Peter Zakariasen. Johannes. Det ser bort med det av. Det blir innkast til hjemme lider vi da. 16 minutter farner. 1-0 til TP FCS Royn. K.O.I. Jeg vil lagt seg 8-1-0 mot 0 Kjærvestor. UIFS var etter i Gundadale. Her står nå 2-1 til HP. Vi Viking, nei, vi gott og her heldur Viking går fram i skora mål. Her står nå 4-0 til Viking. En debutør Stefan Radosaulovic for at tagga frisparken. Heimali flytter fitta og falske nyan mot Effodeildin sportseinon. Vi kommer fra Stefan. Som vel inn i brottsteien, men han burde sikre tidlig vel og vilje til å gjøre næsten. Lengt utspark fra Tryggvaskan. Frispark til TP FCS Royn. Tog loft fettla mig variant så här man lägger mas Joakim Wallberg. En goalspelare där finns ju. Det är en goal mig variant. Som sa vi Paul Inkason. Spelar samman Paul Inkason i variant. Stark mig variant där hela. Det är en målvariant att han spelar en gående där Marius Spencer. Vi teacher till jag skall. Jan Krossla prövar genom längdskottet. Ska visa optimistiskt. Adam. Jag vill lägga ut upp Nielsen. Vi tar loft över så där så kommer en goal tackling här. Nu tar vi inkast till Effodeildin. Det är en pura free med Paul Olsen att till Arnar att Paul. Så skulle man ska i armen här men ta med att det ska göra. Vi kommer så ett inlägg. Ta lyckan han väl och fyra stann i mål. Jag fyra Iveletcheran och pom. Alltså bollen snutte mest som allt och till Eisne Malverian Marius Berntsen. Jag sa han där bollen i mål nu men ankorsväckna springer han akkurat och högt för Effodeildin och för och tvärståndsna och pom ser när vi att Effodeildin och Jan där nu där spalt och nu cham not det är Streymur som här vi satt med hålla inte läcker trusta hemali.
Inkast till FCS Royn. Frispark till Streym. Spelar lägga bollen ner mot Jon Krossla Paulsen. Affär fältra någon kommer in i brottstegen. Visst gärna skjuta men gott varje spel för Ottna Olsen och det blir inkast till Soringa där. Shotspalt i 22 minuter fram vid spelet av ena mål det kommer till över mål från Stefan Radosavljevic för hemaliet tar i 4-3-2 minuter var färdiga för halvlek. Vi kommer så en nyskifting från Effodeildin. Leif Niklasen. Spelar vi de spelare som kan skjuta mål. Det har vi ofta sett för. Kommer in nu. Thomas in för Arne Dahl. Läggt in kast från till FCS Royn. Vi så skalla ut från. Kommer in lägga. Och trycker vi askan. Vi tar det. Läggt ut spark från trycker vi askan. Trycker vi Stoff Nilsen till Leif Niklasen. Vi kan gå början från Leif. Sparkar han i vänstra benet och högra benet i basten för det. Inkast till Soringa där. Något inkast till hemmalien. Konkurren hötte. Inkast till Effodeildin. Ja, det ser lugnt ut. Det är skott avskåren alltid Eistra hemmalin om robotar om att få bollen ner och spela. Snäcker på Royn lötne. Och man vill gå bollen där. Det som så Eistra Leif Niklasen. Man kommer in och vandrar Miklas Støver här. Jag kan tappa ett lite som det bättre så la bollen alltså vänstra på en chans och skott. Kommer ett inlägg från Effodeildin. Och Linkason för skadan första. Så då där. Så kan det santa max längt att jag vet från lötna. Är det på Streymur. Tog till loftet över tacklar. Sparkar bort det. Det var öliga rent vid att etablera fotbollsspel. Och lötna till FCS Royn. Men det är det här som är i 8 vid ena mål i Havakaus mot Streymur steg och nu 20 minuter eller efter målet så att Stefan Radosavljevic tar i 4-3-2 minuter var det färdigt.
1-0 KI, nej 1-0 KI, så 1-0 Klaksvik till KI mot Molsja Väster. 2-1 Havn till HP mot UF. Så är det 4-0 till Viking mot Skala. Här 1-0 till TP FCS och Royn. Rekki är Stoff Nilsen. Det är gott spel. Anton Elrich ikke går fra honom. Det är sparska bort. Det lötene tidsas ikke være avgjør i at få bolten ned og skipa spel. Sunganer. Men her er inn altså til Tyroi. Her var Leslene. Her var løtene. Tror jeg. Tøtninger mye stiv mot S-sida. Rekki er Stoff Nilsen. Det så Mats Joakim Waldberg sparkar bollen igen. Jan Krossla Jackström men färs för honom. Marius Bernstein kommer ut och tar inkast till Effodeildin. Som nu hade jag för att främja sina sista utköpning. Niklas Kruse ständer klar att komma in och tar över för Dan i Soilo. Unge spelare, Aitchanar gammal. Niklas Kruse kommer in någon, Mark Tutchel. Dan i Soilo och inkommer Niklas Kruse. Johannes Hansen vid inkastningen. Färbalt nattrer. Och bollen vill tackla över där. Nytt inkast till Effodeildin. Inkastet kommer in i brassagen. Det blir Lotta Borstor. Så är på Streymur. Rekvi är Stoff Nilsen. Och till Fimmaren Paul Olsen. Kommer en inlägge. Fler att de här har varit Vanda Mitchell. Hesa för få surungarna så Lotta Borstor för Stjärtlöve. Och det blir ett målspark. Sälja ur högre så i Streymur är några fin inlägg bekommen. Och Tulja i snir sättna hålla i stavar. Ser när vi att Touchal ofta fick skallat inlägg i målet från ett inlägg från Arnardam. Vi är trutcher Malmölagar här i sättna hålla i här av alla vi är rättliga stora och Streymur och atlar. Och sen har bollen och törstönchen. Mats Niklasen. Där fattar bollen. Rekvi är Stoff. Där var det bollen. Vad så? Det är ett skott. Det kan Batcher från målståndläggare här. Det spelar skatter av Atlant till en Effodeildin-spelare. Den kostnader över Hilton att de har blivit frispark och resten gult kors till Atna Olsen. Han skulle ta kors till Lomman men det är inte givet. Släckas var en kontra här gjort för en Surington. Kött halva timme färden tar sig ekkorster efter vanligare lektöj. Det kommer frispark från TP så är det fullkomligt vanligt. Här var folk av en igen, det kommer igen. Men får mål lägga sig att Jan Krossla Paulsen. Paul Inkason där av en igen men så helt är jag inne. Det kommer så att pass till Stefan Gadasalovic. Målskytten i distan fjärde tacklingsnamn.
Det på Streymur. Skottar inne på sig. Räckvill Stoffnäs skjuter och åter Bjarkar Marius Bernsen som är halt i efterhand börjar att matcha ska bli dagsens mäver hemmalinon. Han har haft flera sera gå Bjarkar och är sen dessutom och det han i surge för att det bestämmer helt en inte över Jalma. Så kommer hotna sparke från Streymur. Och att det är målvägen till hemmalinon här. Streymur kanske en mycket mål like här. Vi blockerar den. In i prossen. Och där blir vi och så stora mål och åter kommer han ner och Jason Brian och åter Bjarkar Malvergen TP FCS Royn Marius Bernsen och så är det som jag Roger med spelarna här. Domaren sänder mitt i råkan någon. Vad det är inte utvecklas till negativt. Sen spelar han ska få avskåna det stämmer men så att det är skumpas en rätt fram här. Tretton minuter efter av vanliga lektöj. Stefan Radosalovic av bollen där. Tighter alltså sen den länga bollen igen mot Boa Eilson. Johannes Hansen skärmar andra bollen. Varför gjort? Målspark till Effodeildin. Ganska bra i igen med sen. Så det kan gå frispark för in men är det ändå ja. Frispark och chans att gott kort till andra Eirikur Martinsson. Chans frispark för Roy Olsen. Kommer in och i brossen. Och kan så är målet att skjuta ganska. Jämta och att det är ner Marius Bengtsson. Sparkar in fram urtist. Jag loftar Jaxer utan ända vi är snä att det bestämmer för den kast till Leif Niklasen. Var by the bollen. Det är den 16 metern. Så vi kan styras vi att få den bollen av Vandal Rose men fast det charge där någon kan vi det vi tar hoppen eller kan vi det. Ja, det är det. Hotma spark till Effodeildin. Där han bara går touch minuter plus det och domaren har lagt att säga att och är vant jag vill inte köpa sista målmålet från Timon. Jag skapar när 5-6 rättliga stora mål här i sättna halvlek. Här kommer Hotma spark för Effodeildin. Och att ända vi någon målspark. Marius Bengtsson. Så tar vi det nu han över. Bort mot sig bollen hur att stäcka i luften tar han igen. Vad det menar. TPF Royn för inkast. Eirikur Magnusson. Nästan bollen blir ute där inkast släpps Streymur.
Jag kan slå i bollen Leif Niklasen, men frispark till Svingan där. Spark från Marius Bentsen. Jag kan Magnus och ska lämna igen. Streymur så har man flukta bollen. Det tog och tänkte så kan det resa. Räcker Stoff Nilsson första här. Det kan vi igenom. Känns som en inlägg som lyckas rätt väl och att det är Marius Bentsen där boxar bollen bort. Det kommer väl ut när kvasten inlägg nästan. Och att ända vi någon målspark till Soringan där. Lång kast på bollen här. För ett inkast. Länge batteri. Paulingasson man kan få färt honom men så det touch off då. Johannes Hansen så är det vinstra. Johannes Hansen vänder kommer till inlägg. Först ett inkast i snäv 4. Streymur vi en inkast här. Jag tänker det längt att bli in och i brottsägen. Peter Olsen ska landa första. Bru Eilson rutar borstor. En Grosla. Var inne på den villägare. Det passar inte. Streymur för en efter. Kan så. Helt natt till Askam. 6 minuter efter av vanlig lagtid. Tryck Askam har bollen ner. Näck Falke kom ner igen. Så han sänder en längre boll. Välkommen upp här av Mats Joakim Wallberg. Det är Stoff Nilsson. Touch av loften. Det är Johannes Hansen. Finner skjuta. Han hever undanvänt. Han skjuter! Ett fantastiskt mål från Johannes Hansen! En stantande längskott från Johannes Hansen. Och uttrycker att det Streymur nu är och 1-1 och det måste säga att det är så rotteliga uppe på att Tarjana har skapat nekva målläggar här i 17 halvlek men wow ett ena stantande längskott från Johannes Hansen. Streymur Jalnar till 1-1. Så avvart att söka om det är att söka syren nu eller om hur det heter för att spela. Det bestämmer som sitter jag när 17 halvlek någon väl och vilja. Så kan det vara för halvlek men 17 halvlek det bestämmer kommer ut är helt är i utgåva och det har skapat nekva målläggar och det är uppe på att mål en stora kandidater till Arsens mål. Det måste ju ett fantastiskt mål för Johannes Hansen.
4-0 av vanlig lagtøyne. Inkast til Sorinkaner. Som kommer vinner i utskifting. Stefan Radosaulovic förut. Inkommer nummer 14, Teitur Mortensen. Inkast til Sorinkaner. Rekvi Johansen skal tagga til. Över Barstonbollen. Får sparksläpp Strey. 30 minuter rätt. Länkebalter kommer in där. Affär fram vid Ötlund. Man ser flere målkomne i Kuntadal. Her er stående 3-2 til HP. 1-0 i Klaksvik til KI. Mot Norske Vester. 4-0 til Viking mot Skala. Her er altså 1-1. Stefan Radosaulovic skåret i ta 4-3 minutter våre farner. Det er hjemme Liota 1-0, men 4 løte siden det var det Johannes Hansen. Vi er noen fantastiske lengskåde som Jauna til 1-1. Kanskje et mål at etter sin distan lager seg at faren og tretter av vanlig og lagtøyne. Leif Niklasen for bøtten her. Hva så? Tøytja loftet for jetten der. Hva er det her vi? Byer og la heldig seg kanskje eie et brottsparsk, men jeg vet ikke noe. Jeg hadde ikke mot med alle nægget som helst. Frisparsk til et eller annet lengst og kanskje der Bruxelles 4. Louis Eilsson her. Rekvi Johansen. Johannes Hansen, Malsvisten Kjøpstrøm, Lotta Borster. Leif Niklasen, vi nægger plass her. Så det er kanskje tidskjent av bøsten til Søren. Leif Niklasen. Prøver läggskott! Och skårar till 2-1! En stantande vi se av Leif Niklasen. Han ser av bollen över ganska ställt 3 meter och längt ute. Och vi högtes Nyons sparste förlägga. Läcker han ner på Streymur 8-2-1. Och allt bättre och det är mer räntal i Ursli. Det är bara få sekunder efter av vanlig läggtøyne. 2-1 stantande spörsk från EP Streymur. Jag var tryckat där mot 2 mål. 2-1 till EP Streym. Vanliga lagtøyn er færren. Domaren har lagt 30 minutter av træt. Vi ser ikke om Soren kan komme svære etter her. Det er ikke første jeg til å vite før. Det er Streymur som fyrer sted. Streymur er 8 kvann eneste malmål i Sindiston. Nei, vi setter med halvleid, og tar vi nekve. Og svekkene halvtid er at Soren kan si at fullkomlig å stekke av opp og setter med halvleid. Det var etter 4 Rengstrøva.
2 minuter efter tøyene som domaren lagt åt seg. Nå er det bare omkjø Effodeildin med at verja til at det heva, og ta videre, ta då at det ena standande vel. Men altså, 2 ena standande mål, eisne fra at man her i det må vi bare sige. Rekvi Stoff Nilsen. Så Eirik Magnusson, litt i bolten igjen, Paul Ingasson er litt fram å gjøre. Ja, så, Leif Niklasen kunne alle vinne atter, få det rutten av bolten borster, ikke først et lov. Nei, da får ikke bolten med 6 meteren. Leif Niklasen fer ned. Og innkast til Effodeildin. Så får det være 1 minutt etter tøyene som dommerne har lagt at sett. Det er Paul Olsen, tek innkastet. At det blir ned sparskar retur. Det er bare sekunder etter alt benter og at Streymur for å få en sier her. Sera, kær kommer en sier eisne. Det er altså ære for i år at Streymur vinner av TP FC Sorer og vinner eisne at han blir 3 umfar og tar vært av heimavåttle, men her er jo en 20 sekunder etter at tøyene som domaren lagt til rett. Det er en sendt en lengre ball nye mot Brottstein Streymur, men der skal eisne i handen retur, og sekunder færre, nei, akkurat sier det kan færre en kontra, men så kan vinne ballen av den natter. Så er det bare helt få sekunder etter. Alt bender og at Streymur for at vinne ändan distan och trycka sig trusty och ta vidare vid 2 fantastiska mål och här är satt målet här. Bruksley domaren 2-1 standande mål och i sattna halvlek från först Johannes Hansen och Sujane Leif Niklasen. Här var trycka Effodeildin syren ner där trusty till Effodeildin.